Och även i Uppsala har det skett en detonation i natt. Vid 3-tiden kom flera samtal till polisen om en hög smäll vid en nattklubb på Nedre Slottsgatan. Platsen är avspärrad och ingen person ska ha skadats i samband med händelsen. Polisen har inlett en förundersökning om allmänfarlig ödeläggelse. Just nu arbetar nationella bombskyddet på platsen, men det är oklart än så länge vad som exploderat.